sena och försöker en fräckis alla Didrik Karlsson och sen var det Gustav Brunge på returen, men fortfarande 2-2 här mot vårt kvartal i slutet av andra perioden. Gustav Bromé, Christian Fransson, Gustav Bromé skjuter. Stendahl som kastar sig framför målvakten för att störa, men det hjälper inte. Ja, de har spirit i solkläden, det måste man säga. Christian Fransson. Här är det ganska bra läge. Så jag ser Johan Kjellin, Christian Fransson, Christian Karlsson med Kristoffer Jonsson. Och så Thomas Isaksson kommer in och skjuter, men målvakten räddar. Ja, Thomas Isaksson. Han skjuter sönder bollen så hårt skönt. Solkärrens boll, men de ger mycket sportsligt. Mikael Sonsson ger tillbaka bollen. Som den var trasig och vingen slog iväg den. Det är Christian Karlsson. Driver upp. Spelar Sonsson, så Isaksson fram på mål. Men ja, Isaksson. Isaksson vänder upp. Tillbaka till Johan Sjölin. Johan Sjölin. Fintar skott till Isaksson. Isaksson tillbaka till Sjölin. Sjölin skjuter och Christian Karlsson fram på mål. Johan Sjölin igen, han har bollen väldigt mycket. Jag lämnar Kristoffer Jonsson till Mikael Sonesson. Tillbaka till Jonsson. Jonsson spelar upp på Isaksson. Isaksson har en man i ryggen. Tills spelar tillbaka Kristoffer Jonsson. Som försöker lägga in mot Christian Karlsson, men svingen kan avsera. Men tappar bollen. Christian Karlsson, bra på mål. Söker någon att spela. Spelar Sjölin, men bollen touchar och Sjölin lugnar ner. Tillbaka till Kristoffer Jonsson. Ja, ni märker att det är Solkärren som för den här matchen. Ganska helt och hållet, skulle jag säga. Thomas Isaksson. Men tappar ut bollen.